Och nu står vi i Melleruds monter och med mig så har jag... chefsbyggmästare Rickard Bengtsson. Och Filip Fastén, Årets Kock 2014. Jag måste bara få fråga, hur känns det att stå här och se dem hålla på att tävla? Nej, men det är väl ändå en sån här känsla av lättnad på ett sätt. Att inte behöva stå där själv. Man vet den pressen och den energin och tiden man lagt för det här. En lättnad skulle jag kunna säga. Ja, fullt förståeligt. Du, jag måste fråga dig en sak. Smak och öl, kan vi prata lite om det? Självklart. Smaken är det absolut viktigaste. Och som alla smakkonstnärer, oavsett om man är bryggmästare eller kock, så är det ju det absolut viktigaste att få fram den rätta smaken. Och när vi pratar om öl så är vi har fyra grundråvaror. Vi har vatten, malt, humle och jäst. Och du kan göra det mest komplexa smakupplevelser som går att få. Men är inte det som är så för oss konsumenter så väldigt fascinerande? Hur du kan bygga fram så mycket olika smaker ur egentligen så få konstanter som det ändå är i öl? Ja, det är, så kan det vara. Och det är ju det som också är yrkesskickligheten eller utmaningen. Att bara kunna kombinera det här och få fram det man vill ha. Och framförallt att kombinera det sen med fantastisk mat. Ja, för det måste vi ju liksom få en liten diskussion kring också. Det här med liksom mat och öl. Kan du liksom prata, kan vi prata lite om det här helt enkelt? Ja, men generellt som man pratar öl så har man ju väldigt mycket beska i det som man kan jobba med. Också en viss sötma och en djup i det hela. Den svenska maten, till exempel om vi tar Melleruds Ale då, som vi gör helt ekologisk. Passar perfekt i de här vintermånaderna vi har i Sverige. Grovare smaker, det är rotceller, muskotnöt, grädde, det är smör. En kombination med det som lyfter maten. Ölen ska ju vara ett komplement till maten, likaså att maten ska vara ett komplement till ölen. Så man får en bra måltid helt enkelt. Men vad tänkte jag säga? Den maten vi har sett här idag, kan man servera den med öl? Definitivt. Det är självklara svaret, eller hur? Ja, alltså öl är väl den lättaste dryckeskombinationen egentligen, eller mat- och dryckeskombinationen man kan sätta. Men har man rätt öl och rätt mat, då kan man också få den bästa höjdpunkten tycker jag. Ja, men det där är lite spännande. Du, är det någon ni har sett här idag som ni har tänkt så här, uff, det här har vi en klar favorit? Det är mycket gott. Nej, jag har ingen klar favorit, utan vi får se vad det barkar. Ja, det är säkra bettet så att säga. Ja, jag får hålla med. Jag törs inte säga en klar favorit. Men det finns, alltså, jag vet exakt vad de går igenom där. Det är mycket, mycket känslor, mycket press. Det är mycket, alltså, tidspressen också. Maten, sätta smakerna. Alla som står där är väldigt duktiga kockar som förtjänar att ha sin plats där. Sen gäller det att leverera den godaste maten. Men också framför allt, för att laga god mat så måste man bra i sig själv. Man måste ha en bra dag och må bra helt enkelt. För att göra god mat. Du, en sista fråga. Jag tror att det är den frågan som alla som har passerat när montern någon gång har ställt sig. Funkar den här fantastiska bryggarbilen vi ser bakom oss? Den funkar både att köra och tappa öl ur, så att den är prima. Ja, snyggt gjort. Hörrni, tack så jättemycket för att vi kunde få prata lite mer. Och